Vi har då Maja och Per som ska bestämma en primitiv funktion. Där funktionen ser ut på det här sättet. Och vi får att vi har ett villkor att den primitiva funktionens värde är 4 när x är 0. Maja får det här svaret och Per får det här svaret. Om vi då ska se vem som har rätt resultat. Hur gör vi då? Ja, det enklaste sättet tror jag det är att helt enkelt räkna ut vad Maja får när x är lika med 0 då får hon f av 0 lika med 0 upphöjt till 2 plus 3 gånger 0 och det här det är ju lika med 0 och per när x är lika med 0 så får p f av 0 är lika med 0 upphöjt till 2 plus 3 gånger 0 plus 4. Och det här, det är ju 4. Och det är ju detsamma som det här och det beror på den här 4 här. Det de båda har gjort här, om vi ser på det här. Så har de ju tagit rätt primitiv funktion så här långt. De första två termerna. Men sen så har Maja missat den här konstanta termen här borta. Så det är därför det inte stämmer. Den här fyran. Det är det som gör att Pers svar är korrekt. Så svar här. Vem får rätt resultat? Och då är det Per får rätt resultat.